Victor. Ja, vad ser du för röken? Rejäl jävel alltså. Vad sa du? Bara pudden. Ja. Nära lampen. Den vägen är en del, va? 1,3. Ja. 1,52. Ja. Det är rätt. Det är frukost, ja. Värma ryggen. Med jag och Åkesson. Släpp två eldar bakom också. Ja, han filmar så. Ja. Jag har suttit här, det är du som cirkulerar med mig här. Det ska bli åkig i vita håret och lyser upp de andra utan kring mig. Vita håret, vad fan menar du? Man får glaslinga många håret på håren, så det är typ lite som lyser upp. Då har vi ingen peiling längre. Har du smält den nu eller? Vi tar lite grann. Det är nya grejer, eller med utländska liter eller när de kör innan? Han kommer ett par år. Ja. I alla fall, den stora har väl haft en färdig tid. Och så är det fan inte gick och kolla. Han är fett.
inte fiskespö. Nej. Nej, men den själv tappade en bra fin. Ja. Han kallar ju vidare. Men det skulle vara något vindskydd där efter. Ja, mitt emot det är vindskyddet där. Ute på, ja, och det syns inte, det ligger runt hörnet där. Jaha. Ja. För jag var ju där igår, precis rakt över som ligger ett. Och ett... Ja, för det ska vara fyra stycken. Okej. Okay. Ja, det sätts upp just den. Och det här tiden. Det är där tiden när vi går ut. Senare, senare. Ja, ja. Nya och... Några. För hur fan blir det? Det ligger ju bara så här. Den kommer jag att vika från den jävla Och bra fiskar också. Det är bra stånd på dem. Det är bra. Ja. Vad är det för ledigt på där? Vad är det för ledigt på där?